Åh, nära. Filma lite. Man ligger och fiser samtidigt. Kanske var skönt. Försöker du ta dig härifrån? Känner du dig utsatt? Känner du utnyttjad? Folk klär av dig naken och tar kort på dig. Ja. Utan att du får ersättning. $50%. Aldrig. 45. Nej, max. Det är 30 som vanligt då. 30-70. Nej, okej då. 45. 45. Men 5% är inte så långt ifrån. 47. Ja, okej, 50-50. Vi säger det.